kanske jag har aldrig sett något värre. Aldrig sett något värre. När jag började här, ja då var vi så mycket färre. Var vi mycket färre. Det fanns en tid då vi matade på. När ingen satt och scrollade på sin telefon. Jag var kul att de morra på. Det var ju annat då. Nu är det bara jag som är. Jag börjat härja, då var övertiden gratis. Den var gratis, fick kött och potatis. Då man var ledig och man vaknar lite bakis. Vaknar lite bakis. Det fanns en tid